Det var ju lite stökigt i slutet, eller i början då, för när vi inte så där. Jaha, då får jag be att kammaren, de ledamöter som inte ska delta i interpellationsdebatt, antingen tystnar, lämnar kammaren eller slår sig ner. För nu återupptar vi interpellationsdebatten och kammaren debatterar då svaret från statsrådet Jenny Nilsson, Socialdemokraterna, på interpellation 352 av Markus Wiechel, Sverigedemokraterna, bedövning av djur vid slakt. Ordet går först till statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Markus Wiechel har frågat mig om jag anser att det är ett problem med import av kött från djur som slaktas på ett sätt som skulle bryta mot svensk djurskyddslagstiftning. Om vi kan... Den lyser i alla fall. Har ni inget ljud? Det låter svagt. Nej, jag förstår att ledamoten har svårt att lyssna. Eller höra. Ska jag... Nu. Nu händer det någonting. Då börjar jag om så att ni får med det till protokollet, tänker jag. Ja. Varsågod. Tack, fru talman. Markus Wiechel har frågat mig om jag anser att det är ett problem med import av kött från djur som slaktas på ett sätt som skulle bryta mot svensk djurskyddslagstiftning. Och om jag i så fall avser att ändra på detta. Om vi kan förvänta oss att jag agerar för att fasa ut koldioxidbedövning inför slakt och vilka åtgärder i syfte att säkerställa att djurskyddet för slakterier stärks som kan förväntas från mig, exempelvis videoövervakning eller hårdare repressalier vid övertramp. Bestämmelserna om slakt regleras på EU-nivå i rådets förordning nummer 1099-2009 om skydd av djur vid tidpunkten för avlivning. Enligt förordningen ska alla djur bedövas innan avlivning, men detta krav gäller inte för djur som slaktas med särskilda metoder som påbjuds av religiösa riter, under förutsättning att slakten sker på ett slakteri. Den svenska djurskyddslagen är strängare än EU-förordningen och slår fast att djur alltid ska bedövas före avlivning. En grundläggande princip i EU-fördraget är att det på EUs inre marknad råder fri rörlighet för varor. En vara som är lagligen tillverkad eller till salu i ett annat EU-land får därmed även säljas i Sverige. Koldioxidbedövning är en bedövningsmetod som ofta diskuterats under senare tid, inte minst på EU-nivå. Utifrån att forskning visat att djuren upplever smärta och stress när de andas in gasen och att det kan ta 30-60 sekunder innan djuret är medvetslöst. Det behövs mer forskning och kunskap om alternativa metoder till koldioxidbedövning. Statens jordbruksverk ska därför i enlighet med regleringsbrevet för 2021 följa utvecklingen vad det gäller forskning om och analysera möjligheten till användning av alternativa metoder till koldioxid- och elbedövning vid slakt. Kontroller på slakteriet utförs både av officiella veterinärer anställda av Livsmedelsverket och Länsstyrelsen. De officiella veterinärerna utför djurskyddskontrollerna i den dagliga löpande verksamheten och länsstyrelserna kontrollerar att slakten följer djurskyddsreglerna. Vi ska dock komma ihåg att det är slakteriets ansvar att djuren behandlas väl från det att det kommer till slakteriet tills att det avlivas. Kamerabevakning har införts i en del länder i syfte att stärka djurskyddet på slakterier. Det finns flera aspekter att ta hänsyn till vid en diskussion om kamerabevakning på slakterier. Det handlar både om djurskyddet men också om skydd för enskildas integritet. För att se till att vi har effektiva och ändamålsenliga sanktioner vid brott mot djur har regeringen gett en särskild utredare i uppdrag att bland annat se över straffskalorna vid sådana brott.
Den särskilda utredaren överlämnade sitt betänkande till regeringen i februari 2020. Regeringen avser att återkomma till riksdagen med en proposition under 2021. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack statsrådet för svaret på interpellationen. Jag noterar här att mycket av svaret handlar om att berätta om hur svensk djurskyddslagstiftning tillämpas och hur man agerar, hur det här regleras på EU-nivå. Desto mindre talar man om de frågor jag faktiskt har ställt rörande just bedövning inför slakt. Och det är tre ganska konkreta frågor. Den första då, om det är ett problem med import av kött från djur som slaktas på ett sätt som skulle bryta mot svensk djurskyddslagstiftning. Och om det finns några ambitioner på att ändra på detta. Och här ser jag faktiskt inget svar på frågan. Utan istället så har statsrådet hänvisat till bestämmelserna om slakt, hur det regleras på EU-nivå. Men det är just det här som är problemet. Och jag, likt statsrådet, är väldigt stolt över att Sverige ligger i framkant när det kommer till djurskyddsbestämmelser. Men när man kan kringgå det här, då är det ju fortfarande ett stort problem. När djur kan slaktas utan att ha bedövats innan. Och är det så att statsrådet eller regeringen kommer att agera för att se till så att vi får undantag i reglerna eller på något sätt säkerställa så att den mat vi köper i mataffärerna, det är kött som är importerat, att det har genomgått samma höga säkerhetskontroll som svenskt kött. När det kommer till frågan två, om statsrådet önskar fasa ut koldioxidbedövningen, så är det här en bedövningsmetod som bryter, som än idag bryter mot svensk djurskyddslagstiftning. Vi vet att det är så. Ändå så verkar inte regeringen bry sig särskilt mycket om att försöka påskynda en process där man byter ut den här metoden. Och det är för mig helt oacceptabelt. Jag förstår inte hur man kan det när man använder sig av någonting som bryter mot rådande lagstiftning. Har regeringen lagt en krona på att försöka få fram alternativa metoder? Eller har man satt någon gräns för när det här ska vara förbi? När man har fasat ut den här bedövningsmetoden som är direkt plågsam för de individer som genomgår den. Det handlar om hundratusentals djur varje år. Den tredje frågan som handlar om att stärka kontrollerna av slakterier. Ja, det finns fler kontroller idag och jag noterar här att statsrådet faktiskt har svar på att man ser över det här och det tycker jag är positivt. Men det finns i flera länder så har vi än idag videoövervakning av slakterier och det fungerar. Jag vet inte om statsrådet har några siffror på när det inte har fungerat eller om hon har några exempel på problem när det kommer till exempel integriteten för de som arbetar på slakterierna. Är det så att man här har tagit något ytterligare steg för att se över hur det här skulle kunna tillämpas i Sverige? Tack fru talman. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket fru talman och tack Markus Wiechel för frågorna. Jag vill väl dock hävda att jag svarade på dem så som de var ställda i mitt inledande svar. Men jag ska återupprepa och möjligen utveckla en del av svaren om det är så att det efterfrågas självklart. När det gäller den första frågan så är ju svaret på den frågan precis det som jag sa initialt, att Sverige är med i EU och EU har regler för både djurskydd men också för hur den inre marknaden fungerar och hur man kan och inte kan säga nej till export och import. Det är ju den enkla svaret på den frågan. Sen har Sverige agerat med de sätt vi kan genom att säkerställa att vi har undantag eller att vi har ett starkare djurskydd i Sverige också när det gäller den här specifika frågeställningen om slakt utan bedövning. Där utnyttjade vi de möjligheter som fanns. Det har nyligen funnits en domstolsprocess där ett land, jag tror det var Belgien, ville införa den typen av, för Sverige hade det sedan tidigare, Belgien ville införa det efter att den här kontrollförordningen var på plats och då blev det en domstolsprocess av den. Där agerade Sverige och gjorde inlagor kopplat till den och vi var väldigt glada när domstolsutslaget kom som fastslog att det var möjligt för ett land att införa den typen av sanktioner trots de kontrollsanktioner som finns inom ramen för EU-samarbetet.
Det som är en utmaning på det området är givetvis att det finns ett antal olika storheter som står mot varandra, på samma sätt som det givetvis är en nationell lagstiftning. Man väger frågor om religionsfrihet mot fri rörlighet, mot marknadens principer i alla de här delarna. Och Sverige är väldigt aktiva på framförallt i det djurrättsliga området, men också i grunden för fri rörlighet. När det gäller det djurrättsliga området så har vi hela tiden sökt efter att hitta en arena och ett forum för att kunna driva de här frågorna på EU-nivå. För det får så stora konsekvenser, inte minst om man som nation och som vi vill gå före på det området och ställa starka krav. Så vill ju inte vi att våra produkter ska kunna konkurreras ut av länder som har sämre krav. Vi har fått en del genomslag för det framförallt de senaste åren. Jord-till-bord-strategin som man jobbar med nu lyfter faktiskt fram djurskyddsfrågorna på ett annat sätt. Vi har skapat en plattform tillsammans med några andra länder, Danmark, Belgien, Tyskland, Österrike tror jag, Holland, som jobbar med att ta fram manualer och driva på det här arbetet i en riktning som är i linje med det som Sverige vill. Och det är viktigt. Men det konkreta svaret på frågan om hur man påverkar att man kan inte påverka att det går att importera så länge det är lagligt i EU. Och det är lagligt i EU i de flesta länder. Däremot kan man givetvis som konsument, och här kan vi väl gemensamt bli bättre på att upplysa konsumenter om det. Givetvis om man vill säkerställa att man inte köper kött som är producerat med de metoderna, välja att köpa från länder som inte har de metoderna. Där Sverige är ett, Belgien är ett annat i nuläget. Det finns en handfull sådana länder. Lättast är givetvis köp svenskt. När det gäller koldioxidbedövning så är det ju en fråga som har debatterats mycket. Här kan jag bara konstatera att det finns ingen bedövningsmetod som är helt okontroversiell i nuläget och därmed enkel att bara ersätta koldioxidbedövning med. Jordbruksverket har därför gett SLU uppdrag att forska på detta och de lämnade en rapport till SLU någon gång i höstas som föranledde att vi i det här regleringsbrevet för det här året har gett uppdraget till Jordbruksverket att fortsätta följa frågan, inte minst kopplat till att peka ut metoder som idag finns på hypotes- och forskningsstadiet, vad som krävs för att de ska bli redo för kommersialisering, nu kan inte jag säga det, redo för att nå en marknad. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Markus Wiechel. Varsågod. Tack fru talman och tack statsråd för väldigt bra svar måste jag säga. När det kommer till märkning av kött till exempel för att kunna upplysa konsumenter så är det någonting som statsrådet har för ambition att skärpa eller öka möjligheten. Jag tänker på till exempel färdigrätter som kommer om det är så att det kommer tydligare bli märkt att det här är utländskt kött eller när det kommer till restaurangmat och så vidare. För det här är ju någonting där många konsumenter, mig själv inkluderat, ser som ett ganska stort problem. Att man vet inte vad det är för kött man äter. När det kommer till djurskyddslagen, den svenska djurskyddslagen, så är ju den stark som vi har konstaterat tidigare. Och den märker ut sig för att den är en av de bättre i Europa. Kanske till och med den bästa. Och i den bästa av världar så skulle ju det här, den svenska djurskyddslagen, vara miniminivå i hela EU. Nu är det tyvärr inte så. Och vi lider av en konkurrensnackdel i många avseenden på grund av att vi värnar djurens välmående så högt som i Sverige. Och ändå har vi ju faktiskt även i Sverige, vilket vi för inte alls så länge sedan fick se, även problem här i Sverige på grund av att vissa slaktare och andra missköter sitt arbete i den grad att djuren plågas. Men som sagt, det här är ju en konkurrensnackdel. Och är det så att statsrådet arbetar på något sätt inom EU för att vi ska kunna möjliggöra begränsningar, viss begränsning av den här fria marknaden som finns i syfte att skydda svenska produkter från utländsk, i det här fallet kött då, där de har brutit mot motsvarande svenska djurskyddsregler. För att det måste ju på något sätt så måste ju svenska bönder och svenska slaktare måste ju tjäna på att de faktiskt bryr sig om djuren på ett helt annat sätt än vad utländska gör. Och som konsument så bör man ju känna sig trygg när man köper kött från oavsett varifrån det kommer. Tack, fru talman.
Tack för det. Då går ordet till statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack för talman och tack Markus Wiechel. Vi jobbar väldigt brett med de här frågorna och väldigt målmedvetet, både nationellt. Vi stärkte svensk djurskyddslagstiftning så sent som 2019. Här finns ett pågående arbete för att titta både på att säkerställa att vi har effektiva kontrollmetoder, som ju kanske är en av de sakerna som efterfrågas och blir uppenbara att det finns ett behov av, kopplat till medierapportering exempelvis kring missförhållanden som har funnits på slakterier. Och vi har precis mottagit, eller precis, vi har mottagit en utredning om sanktioner som vi nu arbetar med för att komma till riksdagen med senare under året, som handlar om att, om man tittar på vad som är utredningens förslag, både titta över brottsrubriceringar, straffskalor, i syfte att då liksom se till att vi efterlever lagen. Det är bra, men givetvis, precis som Markus Wiechel säger, så att kräver ju det att vi också samtidigt jobbar parallellt med att höja djurstandarden på EU-nivå. Och det är en väldigt prioriterad fråga för Sverige. Och som sagt, vad jag upplever att vi har varit med och bidragit till att de här frågorna nu finns på den politiska agendan, vilket de inte gjorde för bara några år sedan. Och det har åstadkommits genom att vi har hittat likasinnade länder som också har det här intresset. I de CAP-förhandlingar som vi genomförde strax innan jul exempelvis, så var en av de frågorna som Sverige hade prioriterat och som vi drev väldigt hårt, att man skulle kunna få del av stöd också för sånt som var nationell lag utöver EU-lag när man ska kompensera bönder för. Det fick vi inte gehör för inom ramen för rådet. Vi slogs väldigt länge för det. Men jag noterar just nu att den här frågan har kommit upp igen via EU-parlamentet i de här trilogerna. Så att det är bra. Den här frågan rör sig och får en helt annan tyngd. Sen tror jag att mycket av det här handlar om att man behöver börja använda sig av konsumenter och konsumentmakt. För jag tror att det är det som på riktigt driver de här frågorna framåt. Och då i det sammanhanget blir ju givetvis märkningsfrågorna relevanta. Tittar man i Sverige så har vi väldigt framgångsrika exempel på där branschen själva exempelvis införde från Sverigemärkningen på flera produkter. Men framförallt på kött så har det fått ett enormt genomslag. Där man ser att köttkonsumtionen totalt sett går ner, så går konsumtionen av svenskt kött upp. Så att när medvetna konsumenter kan göra informerade val, då påverkar det faktiskt marknaden. Och många konsumenter vill välja bra producerade grejer, och man är också beredd att betala lite extra för det. Därför så är ju diskussioner som finns i EU just nu om både djurskyddet men också om märkningsfrågor, för det är en annan fråga som ligger på EUs bord kopplat till från jord till bordstrategin, intressanta. Där talar man inte i första hand om ursprungsmärkning, som en annan fråga, utan det handlar om att man ska ge information om näringsinnehåll och möjligen klimatavtryck och annat. Och i den debatten så behöver ju vi fundera på hur man möjligen också får in djurvälfärdsfrågor. Och kanske då, när jag tänker på den här frågan, inte i första hand ens kopplat till om det är slaktat utifrån metoder som halal eller kosher eller någonting, utan i första hand kanske utifrån ett svenskt perspektiv, så har vi ett intresse av att visa att vi har så låg antibiotikaanvändning i vårt kött. Så det finns ett antal olika frågor som kopplar till att säkerställa att konsumenter kan göra medvetna och informerade val. Svenska konsumenter har visat att då väljer man bra kvalitet, bra producerat, och jag tror ju att också europeiska konsumenter i ganska stor utsträckning skulle vara beredda att göra ett sådant val. Tack. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och då landar vi på ytterligare en fråga som jag är lite intresserad av med tanke på det här med konsumentmakt och att konsument ska bestämma. Det här rör ju offentlig upphandling, där vi ser hur offentliga verksamheter som skolor och sjukhus och så vidare, de måste förhålla sig till upphandlingen. Vilket innebär att det ofta blir det billigaste som köps in, vilket i många fall kanske har hög antibiotika procent eller att det är kött helt enkelt som kommer från länder som inte alls har samma djurskyddskrav. Är det så att statsrådet kommer att försöka röra det här på något sätt för att komma åt eller för att stärka djurvälfärden?
Och så återgår jag gärna till det här med koldioxidbedövning som jag varit inne på tidigare. Det här är ju en metod som bryter mot svensk djurskyddslagstiftning redan idag. Och jag är väl medveten om att alternativ idag nuläget saknas. Det finns förvisso vissa positiva exempel just nu. Så om det var vid Linköpings universitet hade man kommit fram till en form av skum, kväveskum av något slag som man använder för grisar exempelvis. Men regeringen har inte avsatt några medel för att försöka skynda på den här processen, vilket Sverigedemokraterna faktiskt har. Och det här är någonting som, vad gör man för att få nya metoder? Och har man satt något datum eller har man någon ambition om att sätta ett datum för när det här kan fasas ut? Och nu har inte jag mycket tid kvar här, men fru talman, jag skulle också vilja höra om det är så att statsrådet tittar på exempelvis Tyskland och andra länder som har videoövervakning av slakterier. Är det så att man överväger att införa den här typen av lagstiftning i Sverige? Alternativt inför hårdare repressalier när övertramp mot djurvälfärden sker. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack, fru talman. Jag börjar bakifrån och försöker svara väldigt kort och tydligt på dem. Jag är inte alls främmande för att se över varken straffskalor eller att titta på att om det behövs fler straffgrunder inom ramen för djurplågeri. Jag är heller inte främmande för att titta på vilka verktyg krävs för att vi ska ha en effektiv kontroll. Båda de här sakerna är grundläggande viktiga för att vi ska se till att den djurskyddslag som vi har, den djurvälfärdslag som vi har, som vi i grunden tror jag gemensamt är ganska stolta över, att den också efterlevs i praktiken. Båda de frågorna är värda att titta vidare på. Och när det gäller sanktioner så är här förslag på gång fram till riksdagen. Beräknat att de kommer antingen strax innan eller strax efter sommaren. När det gäller de andra delarna så kan vi bara konstatera att när det gäller offentlig upphandling så pågår här ett arbete. Jag kan faktiskt inte statusen exakt på var den ligger just nu, men här har givits ett politiskt uppdrag att titta på möjligheten att till EU gå in med en begäran om att vi ska kunna ställa krav på att det som upphandlas till offentlig sektor upphandlas i enlighet med svensk lagstiftning. Det betyder att du kan inte säga att du måste upphandla en svensk gris, men du kan säga att du ska upphandla en gris som är uppfödd i enlighet med och slaktade i enlighet med svensk lag. Det arbetet för att ta fram ett sånt underlag till att vända sig till Bryssel med, det finns. Det ligger dock inte på mitt departement, så jag vet inte hur långt man har kommit i den processen. Vi har också tagit fram och lagt ett uppdrag till Livsmedelsverket om att man ska titta på och ta fram ett underlag för att begära återigen till Bryssel att få kräva att man har information om kött exempelvis på restauranger. Det uppdraget är försenat med anledning av corona, men det är på väg. Så att sammanfattningsvis så pågår här en rad olika arbete i syfte att stärka djurvälfärden i Sverige och att få den att efterlevas på bästa möjliga sätt. Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av inte